Ja, nu syns vi. Ska säga hej. Syns du bakom pumpan? Hej, hej. Hej, hej. Den kameran vi brukar filma med funkar så himla dåligt inomhus. Så att jag testar min stora kamera idag. Det är därför vi är lite långt bort. Men förhoppningsvis kan ni ändå se vad vi gör. För vi ska göra en pumpa. Eller vi ska göra en pumpa. Vi ska karva en pumpa, har vi tänkt. Så det ska vi filma idag. Vi tittade på lite bilder igår tillsammans. Och Signe verkar gilla de läskiga pumporna. Så att jag försöker. Jag ska äta kakor. Äta kakor, ja. Igår när Signe... När Signe hade somnat igår så försökte jag rita upp lite här. Den kommer inte bli vacker. Men det kanske blir någonting i alla fall. Så jag har lite olika carving-grejer. Carving-grejer. Så jag ska ändra kameravinkeln och sen så... Ja, jag ska ändra kameravinkeln och så ska vi försöka göra något med den här. Och jag ska lägga locket. Jag tror vi öppnar på baksidan. Så att den får ett litet hål här bak så behåller vi locket som det är. Då ska vi se, nu ser ni bara mina händer och Signe, men det räcker väl. Jag tror, den kan du kanske hålla i. De här andra är lite vassa. Jag tror att vi börjar med... Åh, tack mamma! Absolut. Kan jag ta den? Ja, men vi måste först göra ett hål. Jag tror att vi börjar här bak. Och försöker göra... Vart är liksom... Där. Vi försöker göra ett litet hål här bak. Så att vi kan... börja skära. De här sakerna är vassa Signe, så de får bara vuxna ha. Ja, jag tar kodde. Bra idé. Oj, undrar om man kan... Ja, så kan man. Nej! Gud. Bra, mamma! Tack. Det ska jag så. Vi kan göra så. Mm. Och så på armen. Jag kan börja med den där. Men varför sitter den inte? Gud, vad irriterande. Jag vill ta den. Och då skrabbar vi lite ut skålen. Precis, vi måste först göra hål. Det är på många pumpor. Mm. Bilden så kräktes den ju lite. Han har kräkt. Men jag vill inte ta den här lätt. Okej. Okay. Jag får prova. Jag får prova. Så snällt. Ja, det får min kräkta. Jag tror att vi måste... Hallå? Jag tror att vi måste göra ett större hål. För det var jättesvårt att få ut allting här inne. Så jag testar att skära upp ett lite större hål. Men vi har fått ut ganska mycket. Det var mycket. Mm, det var mycket.
Gör dem till mig då. Och Signe pratar om kräks. Och det var för att när vi tittade på internet igår på olika bilder så finns det en bild, eller det finns flera olika, men det som föreställer en pumpa som kräks ut innan mätet. Så det är därför hon pratar om det. Det var mycket kräks. Ja, det var mycket kräks. Fast ja. Bara på låtsas. Ja. Och jag orkar äta det. Nej, gör inte det då. Okej. Jag kan bara gräva kräks. Fast det är ju inte kräks, det är ju pumpa fram. Och pumpa kött. Det är bara på låtsas på bilden som det är kräks. Nu kanske det blir lite lättare. Vi får se. Ska vi se om jag får in den här igen. Jag tänker att man vill ha ut så mycket som möjligt så att den håller lite längre. Det är ju ett tag kvar till Halloween och vi får ju passa på när vi har tid och energi för sådana här saker. Gör det till mig! Okej, så därför gör vi våran pumpa nu. Och så får den hålla så länge som den håller. Jag vill också. Jag vill ha. Det var läskigt. Vad läskigt. Det var läskigt. Blö, blö. Det var läskigt. Det är väldigt kladdigt om inte annat. Blö, blö. Det var mycket. Nej, för den här har vassa saker. Barn får inte ha vassa saker. Bra jobbat. Om jag skrapar loss dem så kan du ta ut dem. Oj. Är det klar? Nu kan du ta ut dem. Bra. Det var det. Ja, det är nästan. Oj, skvätter. Det skvätter det jag aldrig med. Finns det något mer vi kan ta ut ur pumpan? Jag kan. Men i händerna. Du får. Ja, bra. Ska jag skrapa lite mer? Jag ser att det hänger lite grann här fortfarande. Oj. Ska du inte jag håller här? Ett tips är att göra ett ganska stort hål. För det gör ont i handen när man slår emot de här kanterna. En pumpa är skithård. Nu då, nu kan du ta med din hand. Jag la lite till. Lite till pizzatorn. Bra jobbat. Nu tror jag snart att våran pumpa är ganska ihålig. Det hänger inte så många trådar längre. Jag kan säga att det blir pumpa innan mäte exakt överallt. Ja, ser du någonting? Lite till. Men jag tror Signe tycker det är roligt i alla fall. Tycker du om att kladda med pumpa? Ja. Ja, misstänkte det. Jag älskar det.
Jag vill ta lite. Får jag bara känna vart det... Ja, det är lite... Jag tror faktiskt att den börjar vara färdig nu. För nu har vi fått bort alla trådar som hänger och alla frön. Vi kanske behöver tvätta av den lite sen. Men det kan vi fixa sen. Nej, den är vass. Den får man inte ha. Tack. Jag har lite till. Nu, Signe, tror jag att vi har skrapat ur. Nej, kanske lite där. Ja, akta din hand. Akta din hand. Du får ta ut när jag är färdig. Bra, nu kan du ta ut. Det är lite, lite grann var det. Nu tror jag faktiskt att vi är... Ops, okej. Det är där, vi heter det. Jo, tack. Nu ska vi se. Skuggsläm. Så här, nu ska vi se, ser min hand ut. Helt kladdig. Ni kan ju föreställa er hur hon där bak ser ut. Jag vet inte, men det syns nog ganska bra. Allt det här är ju pumpa innan mäte. Det här kan man ju ta vara på och göra soppa av. Nu kanske vi inte... Nej, jag ska göra pizzatorn. Du gör ett pizzatorn, ja. Vi kanske inte tvättade våra händer jättenoga innan vi började med det här. Så vi kommer inte göra pumpasoppa. Vilket förvisso är lite slösaktigt. Men det är tomt. Med tanke på att det är mat som vi kommer kasta bort. Men nu blev det så den här gången. Vi ska börja pizzatorn. Ja. Jag tycker kanske att det är lite kladdigt. Signe tycker att det är jättekul. Men jag... Vi ska ta... När Signe har lyckats klart med det här ska vi kasta bort det. Och sen ska vi börja skära ut för ögonen. Och det som är på andra sidan. Nu har vi ju liksom rengjort den. Så, oj, vilken snorkrocka. Vi torkar snorkrocka. Det blir absolut ingen sån. Jag vill kladda mig då. Vi torkar snorkrocka och så kladdar vi klart. Och sen så ska vi se om vi ändrar kameravinkeln. För det här var lite... När jag pumpar i håret också. Så kan det vara. Jag vill ta ut det. End scene. Vi fick en häxa med på köpet. Nu har vi ju karvat ur här bak. Och fått ut det mesta. Och jag ritade ju här igår. Ungefär hur... Jag tror inte det syns. Jag kan se om jag kan. Vänta, jag ska... ungefär hur... Jag tänker att vi ska skära. Det kommer ju inte bli vackert, men det är väl inte det som är syftet heller. Nej, jag kommer ihåg, den var vass. Så nu ska vi skära ut då för ögonen och munnen och se hur det går. Hur går det, lilla häxa? Undrar om du syns där bak med din häxa eller om du liksom försvinner in i mörkret. Nåväl, vi skär. Nu ska vi se. Det är ju tack och lov inte en... Ja, akta fingrarna bara. Det är ju tack och lov inte en... Ja, en pumpa skönhetstävling. Utan... Den får ju vara som den är. Nej. Det kan inte ta mig. Syns det? Hur det blev? Ja. Jag ska komma fram med den till kameran. Här är bara... Så kan vi hålla för den bak. Så här. Och sen har vi ju spara. Så att så här blev våran pumpa. Den är lite sne och vind. Men det får den vara. Jag ska se om jag kan... ta lite handsprit och få bort det här. Tusch, eller inte tusch utan... bläcksträcket. Annars tänker jag att det får vara så. Och så har jag köpt en liten ljusslinga, en LED-slinga som vi ska lägga inuti. Så att den lyser när det blir mörkt. Nu ska vi se. Vad tycker du? Var det roligt? Var det kladdigt? Var det kladdet som var det roliga? Misstänkte det, va? Du syns knappt under hatten där. Hej! Jag är en jättebanan. Du är en jättebanan. Akta dina jättepengar. Du, nu tänkte jag säga hej då med våran pumpagubbe.
Vi har köpt en ljusslinga sen som man kan lägga i en LED-slinga så att det lyser när den står ute. Så jag ska se om jag kan försöka filma ikväll hur det blev. Och sen så säger jag i alla fall tack för att ni har tittat. Jag ska ha. Ja. Och glöm inte att prenumerera. Nej, vet du vad? Den är jättevass. Mom of the year. Hur som helst, hej då. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera. Vi syns en annan gång. Ha det bra. Hej då.